Det här är en kort film från Medlingscentrum om konflikthanteringsstilar. Alla vinner på att finslipa sin förmåga till samarbete och problemlösning. De flesta har inte valt sina kollegor och vi kan inte önska bort varandra när det blir jobbigt på jobbet. Nu ska vi träffa Maria. Hon har vissa administrativa uppgifter i sin roll och en kollega kommer nu och ber henne att göra det på ett annat, mer besvärligt sätt. Hennes reaktion kommer att påverka deras framtida samarbete. Men hur? Jo, hennes reaktion kommer att kunna sorteras in i en av de 5 konflikthanteringsstilarna. Dominans, anpassning, undvikande, kompromiss och samverkan. Ingen stil är rätt eller fel, men de kan ge väldigt olika resultat. Den dominanta stilen ser mest till sina egna behov. Meningsskiljaktigheter kan uppfattas som en kamp om begränsade resurser. Ofta lyssnar den dominante inte in andra. Stilen är bra för snabba beslut och för att stå upp för sina egna behov. Men om den överanvänds så kan man uppfattas som osympatisk. I Marias exempel kan en dominant reaktion vara att säga: nej, det kommer inte på fråga. Det är både omständigt och onödigt. Punkt. Anpassning är raka motsatsen. Här är fokus på den andres behov och önskemål. Typiskt är att agera osjälviskt, ge med sig och hålla med. Det är ofta bra för goda relationer och när sakfrågan inte är så viktig. Men om stilen överanvänds så kan det vara ett tecken på att en person har svårt att säga nej, tillgodose sina egna behov. I exemplet hade ett anpassande svar varit: visst, inga problem. Är det något mer jag kan göra för dig? Fast Maria egentligen inte vill och vet att hon nu måste jobba över. Den undvikande strategin tillgodoser ingens behov. Man gör sig otillgänglig, undviker samtalsämnet eller svarar inte på mejl. Och undvikande kan dessvärre eskalera en konflikt. Dock kan undvikande användas för att ta en konfliktpaus, för att tänka över nästa steg i hanteringen av situationen. I exemplet kanske Maria hade svarat undflyende på kollegans förfrågan och sedan undvikit honom. En bättre strategi är att ta en medveten tankepaus. Till exempel: oj, nu blev jag överraskad. Kan vi prata mer om det här imorgon? Kompromisslösningen tillgodoser bådas önskemål till viss del. Sakfrågan är i fokus och det går ofta snabbt och uppfattas som rättvist. Dock riskerar man att missa underliggande behov och känslor, vilket kan göra att ingen blir helt nöjd med lösningen. Om Maria siktar in sig på kompromiss uttrycker hon sig tydligt och sakligt. Punkt 1 kan jag göra nu, punkt 2 nästa vecka, men punkt 3 och 4 föreslår jag att du gör själv. Samverkan innebär att söka vinna lösningar som går på djupet och hanterar underliggande behov och känslor. Det kan ta lite mer tid eftersom det behövs engagemang och öppenhet. Stilen rekommenderas vid komplexa problem och viktiga relationer. En samverkande reaktion kan vara: självklart ska vi hitta något som fungerar för oss båda. Kan vi ta ett litet möte efter lunch? Du kan då beskriva dina behov och jag kan förklara rutinerna, så kan vi hitta ett arbetssätt som når bådas mål på bästa sätt. Hur tror du att du hade agerat i motsvarande situation? För att bli riktigt bra på samarbete och problemlösning så behöver vi kunna bemästra alla 5 stilar och välja den som mest lämpar sig i varje given situation. Finns det kanske någon stil som du behöver utveckla mer? Eller använda mindre ofta? Den här filmen är producerad av Medlingscentrum. Besök vår hemsida för mer information om konflikthantering.